Kalle Olsson tillbaka efter utlåning till Vita Hästen. Berätta om tiden i Norrköping. Ja, det var kul att få spela matcher verkligen. Jag fick spela mycket, både powerplay, boxplay och 5-5. Och det var riktigt kul faktiskt. Hur viktigt är det att få matchtempo? Ja, det är viktigt faktiskt. Man kan träna sig till mycket, men just det tempot med att tävla och kamper och sånt får man inte riktigt på träningarna, utan det är matcherna som gör det, så att det är ganska viktigt. Du kommer till en liten Örebro-koloni. Vad får du för intryck av att komma dit? Det är en jättebra klubb, och alla gubbar som är det som jag känner sedan innan då, de trivs riktigt bra, och ja, det var liksom lätt att komma in i gänget också, tyckte jag. Berätta, hur pass högt står Örebro-spelarna där? Ja, de står ganska högt. Jag tycker de spelar mycket allihop. Jönsson i mål och spelat riktigt bra faktiskt. Och Bergmark och Anton Bremer också jäkligt bra. Och Robin senast som jag spelar med också sköt sig riktigt bra. Så att de står sig ganska högt. Men du, det var lite som att komma hem. Det blev en ren Örebro-kedja. Ja, Anton och Robin spelade med. Så att, det var kul. Körde Örebro-hockey med fart och fläkt. Och så kommer du tillbaka nu. Hur ser framtiden ut? Jag vet inte. Jag får väl se om jag följer med idag till Luleå. Vi ska värma lite nu och så får vi se vad som händer.